Kissy och Amir här. Ni har nyss debatterat med Ekdal. Hur kändes det? Jag tyckte det var kul. Det var roligt, lite pinsamt, men absolut roligt. Har ni verkligen varit så osam som han fick det att verka? Eller som ni faktiskt erkände till och med? Alltså jag tror att han underdrev, om man kan säga så. Alltså, det lät mycket mildare än vad det var på riktigt faktiskt. Vi har ju stått och bråkat på krogen och alla har varit delaktiga i det här. Vi har ju bråkat så det bara skriker om det, ja. Hur blev ni sams? Alltså jag tror att båda under hela den här bråkperioden har känt att det har inte varit lönt och att det har varit jobbigt. Men samtidigt är ju alla människor som att det är svårt att svälja sin stolthet. Skriver någon något så vill man skriva tillbaka och det är ju samma från båda parter. Men till slut så, jag tror att alltså båda har svalt sin stolthet nu och det är bara att dra ett streck över. Men ni är vänner och kan umgås privat som vanligt nu, eller? Ja, det hoppas jag. Ja, alltså, vi umgås ju inte lika mycket som förut, men till exempel på sådana här tillställningar och fester och så. Vi kan absolut ha drinkar tillsammans och prata, så no hard feelings. No hard feelings. Hur är det med Pau och Desi då? Hänger ni fortfarande med dem eller är det? Alltså jag känner ju båda, men jag har inte någon så här jättebra kontakt med dem. Men jag bråkar inte med dem i alla fall. Jag tycker inte speciellt mycket om dem och då umgås jag såklart inte med dem. Men jag bryr mig inte speciellt så mycket om de små flickorna. Om ni ska sammanfatta året 2010 då, förutom bråket, vad har varit bäst om man säger så? Ja, vad har varit bäst? Ja, det har gått jättebra för bloggen så det är jättekul. Jag har varit med i massa tidningar och det har varit väldigt så här, alltså alla skandaler, det har faktiskt varit kul för att man har tjänat på det ändå, konstigt nog. Men ja, så det har varit kul. Jag vill säga detsamma faktiskt, för just det här året, allt har blivit så mycket seriösare kring bloggar och bloggar har tagits mer seriösare. Allt går mycket bättre och det har varit jättedramatiskt också. Mer pengar vi tjänar. Absolut. Mer pengar. Ja. Och ni gillar drama, har jag förstått. Jo, men det gör man. Vi lever på det. Vi tjänar pengar på drama, så ja. Som en dokusåpa. Mm. Vad ser ni fram emot under 2011? Ja. Britney Spears nya skiva. Och jag säger mer pengar. Mer pengar till Kissy. Mer pengar, ja, för jag ska starta massa nya kläder och sånt, så det blir kul. Spännande. Ja. Då får jag säga tack. Tack själv. Tack så mycket.